Hej och välkommen till ett spelrecension av Trojan från 1986. Ursprungligen släppt som arkadspel och senare släpptes till Nintendo Entertainment System. Spelet har en postapokalyptisk handling där spelare styr en krigare beväpnad med svärd och sköld som går igenom banor som utspelas av en stad i ruiner som kryllar av beväpnade fiender av olika slag. Spelaren styr figuren med styrknapparna och två knappar. En knapp använder svärdet, en använder skölden för att skydda och uppknappen används för att hoppa. Det här är bland de mest knasigaste spel jag hittade i spelsamlingen Capcom Classic Collection till PlayStation 2. Skölden är inte så hållbar efter några slag. Man dör efter några träffar även om man har en lång hälsomätare. Det är patetiskt att man måste använda uppknappen för att hoppa i jämförelse med andra populära spel som till exempel Super Mario Brothers och Sonic the Hedgehog där man inte använder uppknappen för att hoppa. Vad jag har läst så hade inte arkadspelet någon hoppknapp som andra spel gjorde. Det kryllar fiender på skärmen som kommer från vänster, från höger, från fönster, från kloaker. De står och spelar med svärd, kastar knivar, kastar dynamit och kastar yxor med mera. Jag undrar en sak. Varför kan inte spelaren ha laservapen eller maskingevär som science fiction-filmer brukar ha? Duke Nukem borde spöa upp de här hur enkelt som helst. Det känns frustrerande med att så många fiender att hålla reda på. Jag undrar om YouTube-kändisarna The Angry Video Game Nerd eller The Irate Gamer tänker recensera detta bizarra arkadspel. Spelet roar mig inte och det är enkelt att dö. Betyget blir en 1 av 5. Tack för att ni tittar och se gärna mina andra recensioner här på YouTube. Hej då!